Hörrni, vilken fantastisk sommar vi har. Vilka dagar när man badar och njuter av solen. Och vilka kvällar när man dukar upp en god middag, häller upp ett glas vin. Men sen så kommer de myggjäklarna som förstör allt ihop. Jag hatar mygg och det är gott om mygg i år. Så jag är väldigt glad att Family Shop nu har lanserat anti-myggstickers. Alltså så genialt om jag får säga det själv. Det är alltså små gulliga små klistermärken i tyg i något material som inte är vävt. Som då luktar citrus och pepparmyntsolja. Det hatar myggen och även fästingarna och knotten. Själv tycker jag att det luktar rätt gott. Och det här sätter man då på sina kläder. Två stycken kanske här uppe och någonstans, ja, på byxorna. Man kan sätta på sina barn någonstans där de inte kan pilla bort det. Eller på trädgårdsmöblerna också håller myggen borta. Och man kan njuta av sin middag. Helt fantastiskt tycker jag. Istället för att hålla på med myggmedel och smörja in sig. Just nu på Family Shop så kan man beställa ett sånt här paket. Från början kostade det 249, nu är det ett bra pris på 199. Men med koden Sofia 10 så får ni 10% ytterligare. Så jag tycker verkligen ni ska passa på och beställ ett gäng, säger jag. För det här går åt, för det är skönt att njuta av sina sommarkvällar utan att ha mygg där. Så swipa upp och beställ över 300 kronor fri frakt. Så får ni något ni gillar, men inte.